tänkte på det. Jag håller en låg profil alltså. Yes!
Det är lugnt.
bara. Andersson, rätt sida av honom. Andersson, rätt sida av honom. Åh, oh, dit med huvud, Noah! Hela vägen, Noah. Einar, vikt och balans. Leandro! Ludde, Ludde! Kom igen! Håll koll på gubbarna! Elasha, Elasha! Elasha bakom dig! Jag spelar bollen! Hela vägen, Jasper! Hela vägen, Alex! Håll med! Hela vägen! Roll med! Kör en bollstöd! Rodinho!
kör! Håll ett spel! Sluta Alex! Bra Alex! Hjälp! Och Noah! Du är så med Alvin nära! Bra! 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 Oliver! Oliver! Spela! Spela Alex! Byta boll! Han måste få igång! Ni lite med! Få igång bolltempo! Få igång intensiteten! Alla samspel var igen! Okej, lugn nu. Lilla lugn. Håll väg. Vi stänger igenom. Yes. Noah, håll väg. Håll koll på gubbarna lite, Leandro! Vi har gjort det. Vi tar tillbaka den. Bra, Samuel. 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 Bra, Back up! Yeah. Alex, clear!
så med. Fortsätt med det, fortsätt!
Fortsätt vara intensiva! Vi ska till jobb. Vi måste hitta den här dina. Yes, yes! Ja, nu kommer vi förvinna mål! Ja! Hopp, hopp, hopp! Vi gör någon. Vi gör någon som är nu upp. Hela vägen ner, Sofia. Hela vägen ner. Stå med, gå hemåt, gå hemåt, gå hemåt.
hemel Cora. Got the boys, you're a box. Maar dit is nog voetbal weer ver! Dit is nog voetbal! Kom in de weg! Kom maar. Alles goed. Vilton, Filip! Olbert, op de film.
Stop.
knop. Let's see that, Samuel. You know, the band in the loop. Okay, Laya, Laya. Hold
back. Go get the man, man. Stoom the man. Kastja, hela vägen, kastja! Laja!
måste kolla ner Elia. Elia. Kolla ner dig lite nu. Hold on. Det var nog upp. Elia, är du med? Fokus, håll lugnet Elia. Noah, kast dig över en droppe här. Noah, kast droppe här. Noah, utanför. Stopp. Yes. Du måste se den! Titta, du måste se den! Bakkant, in i hela vägen. Bakkant, spela nästa. Alex! Hela vägen, Alex. Hela vägen! Thank you.
Let's go! Let's go!
oynar. Getiren onu. Alex yola gir. Hadi do. Go! Yes! Gel. Stop! Dino! Dino! Go Dino! Go Dino! Go Dino! Yeah.
De rest van de Europa. Hey boys, come to sport. Yeah.
Alex, kom hier dan. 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 Kom Ja, men då hade han... Ja, det här var typ 5 minuter.